ocean. A glass of wine in her hand. Förnekelse tar hårt på själen. En dag kommer allt att brista. En dag kommer någon att dö. Jag visste inte att jag blödde förrän du sa det. Jag visste inte hur ensam jag var förrän den dag då jag kallade ditt namn och ingen svarade. Ta det här hjärtat och spring. Spring tills jag är borta. Smuts och grus. Jag trodde jag hade allt. Det var smuts och grus. Jag skiter i vad du säger. Håll käften, fattar du? Jävla ung jävel. Kom hit, ska jag slå ihjäl. Du bestämmer inte över mig. Jag gör vad jag vill, fattar du? Jag åker. Fan heller, jag är din far. Fattar du det? Jag bestämmer. Dra åt helvete ditt jävla as. Jag ska åka med Jonas. Jag ska åka långt ifrån dig, ditt feta fyllo. Och du kan inte göra någonting åt det, din jävla kus. Kommer hit en gång till, ska jag slå ihjäl dig. Jag bryter benen av dig, ung jävel. När programmet är färdigt i kyrkan, då ska vi tillsammans gå tillbaka hit till skolan. Och här ute på trappen ska rektorn hålla ett tal. Ja. Och för de som inte hörde, så samlas vi utanför kyrkan 8:20. Det var bra att du kom nu, Niklas, så vi kan ta det här med. Det här har jag fått av rektorn. Det är ett papper med klagomål på den här klassen. Tydligen så är det så att det förekommer en massa bråk och mobbing relaterat till just den här klassen. Och det här är ingen nyhet för mig. Jag vet precis hur det är. En del av er har väldigt svårt att känna respekt för andra människor. Det vet jag. Men när det går så långt att man knuffar en annan elev ner från skolans tak så att den eleven ramlar ner och bryter benet. Då har man passerat en gräns. Det är fruktansvärt. Ja, de idioter som har gjort det här. De har tydligen inte fått tillräckligt mycket stryk hemma. Eller hur, Niklas? Ja, när det har gått så här långt att man allvarligt skadar andra elever, då måste man göra någonting åt saken. Och självfallet är det ni som bär ansvaret för det här, men också skolan. Så därför har vi beslutat att de som har gjort det här, de ska gå till rektorn och kuratorn 13 idag, klockan 13 alltså. Och varje dag, samma tid, ska de komma tillbaka dit tills hela den här saken är utagerad.
some apology. I didn't wanna tell you this, no, it's just some guy she's been hanging out with. I don't know, the past couple weeks, I guess. Well, thank you, I'd hang up the phone, let the funeral start, hear the casket close, let's pin, split black ribbon. Är du okej? Hata den jävla fittkärringen. Jag vet. Hon är ett sjuk i huvudet. Hon trodde någon av oss, fast hon inte heter de som knuffar den jävla ungen. Hon tror det var jag. Skit henne nu. Vi kanske ska ha fest hemma hos mig. Vi ska fan ha kul. Kom igen. Vi drömte mig och lirade. Det som en jävligt bra idé. Tear your hair from roots of that same hair. You're twice removed. Now a lock of hair you said would prove our love would never die. Wa-ha-ha-ha. I remember everything. The words we spoke on freezing South Street. And all those mornings watching you get ready for school. You combed your hair inside that mirror. Jävla idiot. Ska du försöka få en kulissa ikväll då? Ja visst. Ska jag sätta på henne? Vem är det förresten? Tror jag kommer ihåg henne? Det var förra veckan. Nu är det Angela. Angela? Angela. Finns något fint när det blir ut? Eva, kan tänka på vad det är. Niklas! Hur gick det? Har du snackat med farsan? Ja, han fick vara brutalt. Sluta slå ihjäl mig. Jävla svin. Ja, ja, skitsamma. Du hänger med ändå va? Självklart. Bra, ska ni på festival? Ja, Danne ska ha fest. Ja, fan, jag har lite röker på mitt rum om du vill ha, men så gott så att farsen inte ser något. Ja, ja, men jag har brått så jag måste dra, men vi ses senare då. Kör försiktigt. Ska du flytta ner, brorsa? Ja, om det blir av. Det blir det väl aldrig. Jag kommer aldrig komma ifrån den jävla skithålen. Det spelar ingen roll, för nu ska jag inte det och spela skit. Nu träffar! Så fan heller! Vad är för likhet mellan en pedofil och en pedagogus? Så jävla sjuk. Du vann. Tror du det blir bråk ikväll? Ingen aning. Känner du för nytan? Nej, jag bara känner det på mig. Jag kommer igen, vi sticker nu. Sex föreningar har då chansen, 50 000 kronor, och dessutom komma hit nästa vecka. Det blir Cascade Ski Club juniorer i Göta. Läget, Karin? Hej, Niklas! Jo, tack, det är bra. Hur är du själv då? Nej, det är helt okej. Okay. Danne spöar med alla tv-spel, men annars okej. Okay. Ja, det var ju hemskt. Du, hur går det i skolan? Jo, tack, jag klarar mig. Du, vi ska äta, vill du ha? Äta ute. Nu är jag ju precis klar med maten. Ja, ja, okej. Okay. Men jag ställer in mat i ugnen så kan det värma sen. Okej, okay, bra. Tack ändå.
Daniel? Ja, vad är det? Vad säger du om att sticka ut och fiska imorgon? Fiska? Vi ser till Jens. Jag tänkte att det blir bättre om vi åker till Jens nästa helg. Då kan vi åka alla tre tillsammans. Vad fan? Ja, ja, men det är inte så farligt. Då kan du och jag passa på att prova båten imorgon. Fint, då säger vi det. Vi får gå upp klockan 5. Så hinner vi med. Du, men det blir bra. Det blir bra. Fattar ingenting. Niklas! Vad det tog tid? Allt lugnt. Ja, vadå? Inget. Vart ska vi? Vi ska hämta lite droger på min brors rum. Inte för att jag vet hur fan det ska gå till. Han är antagligen fortfarande sur sen i morse. Jag hade egentligen inte tänkt komma hem ikväll. Kan du inte smyga in då? Nej, han hör mig. Alltid. Jag får väl skynda mig på så att jag hinner hämta drogen innan han börjar skita nu med. Alltså du behöver inte om du inte vill. Tror du jag är en jävla fitta eller? Står det. 1-0 till Brasilien. Vad synd. De har tappat spelet helt. Hur går det för Henke då? Nej, men brassarna satt han på bänken. Hård tackling utan boll. Jävla brassarna, de vet inte vad schysst spel heter. Du... Kan inte vi åka ut och fiska någon gång? Du kan väl gå och fiska med dina egna kamrater? Ja. Jag sticker imorgon. Nej men för fan, ta inte upp det där snacket igen. Jävla idéer. Hab keinen Nabel auf dem Bauch. Jeff! Komm her! Da war der Tier von Company! In Zorn, das und Deben! See ya. Get your letter!
barn där nu bara. Kom hit, din jävel! Hos mig ikväll. Fan, det är lugnt. Det är bara kul. Eller ta tagen eller farsa lugna ner sig. Det spelar ingen roll. Jag sticker imorgon med Jonas. Från den jävla skithålan. Han har redan fixat lägenhet. Är allt fixat då? Skolan och allt? Det löser sig. Fan, om jag inte hittar någonting så får jag börja jobba som min brorsa. Jag kommer inte se så mycket fortsättningar. Va? Vi är bästa vänner. Jag håller kontakten. Är du säker på att du ska med? Efter det här kan du inte ångra dig. Sticker man bytte. Ja, jag är säker. Inte en chans att stanna kvar så jävla idioten en minut till. Jag hatar honom. Jag förstår det. Bor du kvar hemma så kommer du helt knäpp i skallen. Jag fattar inte att jag själv har suttit ut i 18 år. Ja, nu får du fan vad nog. Jag tycker att det är en av våra bättre svenska artister. Jag gör det så du ska ha chans. Jag hoppas du förstår det. Därför skulle jag bli väldigt glad. Hade du bott kvar hemma så du blir helt knullad i huvudet. Tack för man tappar greppet helt. Här kommer hon. Sofie Selmanis. Jag fan i alla känns kvar. Den jävlat ur mig. Men så ska du ta mig fan inte gå för dig. Förhoppningsvis så hittar vi en skola. Som du kan gå på. I värsta fall hittar vi på något annat. Bara vi kommer bort från den här skiten så löser sig allt. Skiter i skolan. Så fan heller. Hittar vi en skola så ska du gå där. Om vi inte gör det så hittar vi på något annat. Vi ska fan titta hemma så jag röker sönder hjärnan. Vi ska fan visa farsan att det kan bli något annat än en jävla bilmekaniker som finns i resten av den här hålan. Okej? Okej? Ja. Bra. Ska du ha schysst i festen då? Ja. Jag måste damma. Okej. Shakespeare. I dina drömmar. Inga dikter.
slösa bort hela dagen med att vänta på imorgon. Du vet att allt kommer vara likadant, men en dag är det över. En dag, snart eller när helst. Sanningen är att skratta om jag vill och gråta när än. För jag är fan i vilket. Om du bara var här för en dag mer. Tänk inte så mycket nu. Imorgon är allt över. Och sticker vi. Ha kul nu. Ja. Imorgon är allt över. Lillebrorsan, vi ska ha så jävla kul. Ja, vi ses senare. Ja, vi ses sen. Helst stanna. Ja. Tja, får helt ut kom. Det är bra, det är klart man kommer. Ja, ja. Ska ha allt. Åh, shit. Fan, du räddar kvällen. Bara för dig. Fan, vad schysst. Är Danne här? Jag såg henne inne. Kan vi gå och kolla? Vi ja, ses. Tja. Som jag på traven. Jag ska inte skada. Tack. Har du sett Eva? Tyvärr. Ja, lycka till då, grabben. Du förresten. Jag läste att du letar efter de här scenerna. Vad fan står ni här och gapar för? Va? Jag har hållit på och jobbat en hel jävla vecka liksom. Jag behöver sova. Jävlas. Ni, det enda ni är goda för, det är att hålla på att supa och knarka. Men du är själv och jag fyller. Vad fan fyller? Vad fan snackar de? Jag är gammal nog för att vara din farsa. Du ska visa mig respekt. Och käften är jävla fyller. Va? Vad fan snackar du om, lilla skitunge? Va? Håll käften, sa jag. Håll käften, ditt jävla missfoster. Vadå? Missfoster? Har du problem, eller? Va? Håll käften, sa jag. Du ska fan få jävla lilla skitunge. Du ska få din satan! Oh!
skönt. We'll find the light. What's there to be seen? Crazy nights, they will find nights. What's now to be seen? I saw through myself. Now I'm dead. Now. I'm losing this dog. Niklas! Allt är okej nu. Inget spelar någon roll. Allt är förlåtet. Om du vill kan vi åka fiska imorgon. Niklas! Stå inte här! Vi har inte tid! Nu åker vi! Kom så sticker ifrån den jävla skiten. Nu, kom! Jag har sålt mig själv och fått mina känslor igen.